Bonjour, som man säger i Frankrike. Jag sitter här och käkar lite lunch efter att ha sett Pedro Almodovars film Brustna omfamningar. Och intrycket so far är att den var rolig. Det är en svart humor. Jag gillar Pedro Almodovar från början. Väldigt många av hans verk tycker jag är smått genialiska. Det är en prostituerad, en blind manusförfattare, en kamerakåt smygbög och en svartsjuk gammal gubbe. Det låter som väldigt udda karaktärer, men det är ju ganska typiskt Almodovar också. Spännande, roligt. Bitvis. Jag måste erkänna att jag tycker att det här var något av Almodovars lite svagare verk. Inte så där jättebra. Det är mycket färg och nästan för mycket intriger. Det blir lite väl enkelt när de här karaktärernas historia vävs samman, och till slut känns det bara som att det läggs kaka på kaka bara för att det ska bli lite kul. Och Penelope Cruz är som vanligt otroligt bra i sin roll. I att gestalta till exempel en dålig skådespelerska. Det är väldigt svårt om man är så jävla bra som hon är. Almodovar, jag gillar hans kamerarbete, även om jag kan tycka att det är någonting som vi har sett förut. Så att jag har inte riktigt hunnit smälta hela filmen. Den är ändå 2 timmar och 9 minuter, ganska mycket. Men på det hela taget en underhållande film, men ett av hans svagare verk, tyvärr.